Välkommen till mitt hemmakontor. Coronapandemin har tvingat många av oss att jobba hemifrån. Även för de som är vana med distansarbete är en helt ny situation. På InnoFactor har vi tagit fram en serie kostnadsfria webbinarier fokuserat på att hjälpa företag effektivisera arbetet på distans med hjälp av Microsoft Office 365, Teams, Microsoft Dynamics 365 och Azure. Vi erbjuder även ett prisvärt acceleratorpaket som hjälper dig som företag att etablera best practice i din organisation. Vi rekommenderar enkla förändringar som snabbt skulle kunna effektivisera ert distansarbete. Följ länken till vår hemsida så kan du läsa mer om erbjudandet. Och framförallt, se till att hålla dig frisk.